Hej hej och välkomna till mitt utekök. Jag heter Peter. Vi ska prata om Evergreen Furnace som jag nu då tänder upp. En gasolgrill med 3 brännare. Den har en stor generös grillyta. Det är en helgjuten kropp av aluminium, rostfritt och plast. Det är ju så här att det är ganska lätt att montera. Så när man får den så är det en stor kartong och sen lyfter man upp den och sen monterar man handtag och ben. Så är man färdig. Just denna grillen, eftersom den har helaluminiumtak, innebär ju att den är isolerad så att den når temperaturen ännu fortare och inte så känslig för vind och vinter. Den här når enligt specifikationerna 0 till 200 grader på 5 minuter. Jag får upp den i 200 grader på 3,5-4 minuter. Och de lovar 350 grader i maxtemp på en original brännare. 30 millibars. Och jag får upp den till 370 i alla fall. Så det är en väl tilltagen värme som kommer ut ur den. Vad det gäller det estetiska så har man ett sidobord och sen har man brännarna. Själva doseringen utav värmen sker med 3 vred. Och vreden är helgjutet rostfritt och är sådär härligt kontrollerande. Super. Mycket bättre än många andra konkurrenters. Den har ju några brister kan jag tycka då. Sidobordet är lite kort när man kommer med en hel bricka med mat och ska grilla på. För du får ju verkligen plats med en hel bricka med mat. 8 personer är ju inga problem att grilla till här. 2 laxar till exempel. Så är det lite yta här. Jag hade kanske önskat att den hade varit en decimeter till. Sen har man ju då även en hylla under. Och den är av plast. Och den är ju lite klen. Den kanske kunde varit i rostfritt. Sen hade jag också önskat att man kunde haft någon form av krokar till sina verktyg. En grilltång, en stekspade. Men det är det enda negativa. Det positiva är ju den oerhörda värmen och den är väldigt jämnt fördelad. Många gasolgrillar som har väldigt koncentrerad värme, den är väldigt jämn. Och sen då att man har 3 stekplattor eller grilljärn som man kan byta ut. Och de är som 3 A4 som man kan växla mot en platta om man vill steka istället till exempel. Och den är ju till för de som inte kanske vill gå in i ett system. Därför Weber, Napoleon och de andra har många tillbehör. Här räknar vi inte in så många tillbehör. Det kanske kommer. Men just nu så finns det bara till exempel ett rotisseri som man öppnar upp här och så får man sätta in som en tårtbit. Och då kan man då dessutom få lite höjd. Men det tillbehöret kostar närmare 2 500. Och summerar man då inköpskostnader för denna grillen plus ett rotisseri så kanske det kanske är bättre att välja en annan grill. Å andra sidan sett om det här är just det du är ute efter. Du vill ha en grill med bra yta, lättöverskådlig, väldigt kvalitativ. Bra känsla i allting, solitt. Det är mycket bra feedback direkt på allting. Då är det rätt för dig. Kan jag passa på att nämna att den finns även i andra tuffa färger. Orange till exempel. Det finns även i svart om man vill vara lite tråkig. Vi kan se här nu. Då är den då uppe i 280 grader. Har vi nått? Det får man väl då ändå säga godkänt. Och då som sagt har vi inte gått i taket ännu utan då står den fortfarande på uppvärmning. Då tänkte jag grilla på lite grann här.